Idag, måndag den 18 mars, är en liten speciell dag. För idag är det bussförarnas dag. Och jag tänkte, vi behöver göra den här till en grej. Och SL har lagt ut en liten kampanj. Var lite extra snäll mot sina förare idag. För de är våra vardagshjältar. Så det jag ska göra idag är att åka med alla busslinjer. Inte alla, men det finns ett nummer 1-800. Så jag ska åka med 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. Någon av de busslinjerna som börjar på den siffran. Vi ska börja här med linje 1. Och grejen är att på varje buss som jag går på så måste jag säga glad bussförarens dag. Vi får se hur det går. Kommer bli lite jobbigt för mig. Mer om det kanske blir pinsamt eller någonting. Men det borde vara lugnt. Så vi börjar med ettan. Och jag ska också göra alla i ordning. Så sen måste vi ta oss ut till Ropsten. Okej, här kommer vår buss. Det kan bli lite pinsamt här, men jag kommer bara säga det. När vi går på ska vi åka en station. Sen måste vi åka ut mot Ropsten. Hej, glad buss för en dag. Där ser ni kampanjen som de kör på bussarna. Ofta säger hur att våra vardagshjältar. De är lite som vardagshjältar om man tänker efter. Nu ska vi åka en station till Sankt Eriksplan. Sen ses vi borta till Ropsten för att åka med de 200 bussarna. Okej, så nu har vi gått av ettan där. Och nu ska vi faktiskt inte till 205. Jag sa fel. Vi behöver åka med en 100 buss. Det tänker jag att Bergshamn. Jag vet inte vad Bergshamn är, men vi i alla fall är på väg ut mot Alnytt. Vi tar 115 där. Minneberg cirkellinjen. Sen måste vi ta oss ut hela vägen till Ropsten. Och jag vet att jag kommer missa den om jag går ner på vanliga Alnytt. Så vi tar oss upp till Hummelbergsväg, som är den södra entrén här. Ska vi se om vi hinner med 2 minuter. Tjena. Glad bussföringsdag. Okej, det är inte så stelt. Vi behöver åka en station bara hit till Alvik södra. Och nu är det jobbigt att jag kommer behöva åka ut till Ropsten, åka med en 200 buss och sen tillbaka hela vägen till Brommaplan. Åka med den Ekerö buss. Så, vi ses när jag kommer till Ropsten. Så, då har vi kommit till andra sidan stan. Jag tog mig inte hela vägen till Ropsten. För det var lättast att åka till Odenplan och ta bussen hit till Albano. Väntar vi in buss 205 till universitetet. Kommer den här om någon minut. Då ska vi också komma ihåg vad vi ska säga. Glad bussförarens dag. Tjena. Glad bussförarens dag. Ja, tack. Okej, jag börjar verkligen ångra att jag bestämde att göra det här i nummerordning. Nu är det dags att sätta sig på tunnelbanan i ungefär lång tid. Och ta mig ut till Brommaplan. Och sen ta Ekerö bussarna. Vi ses. Så, då har jag tagit mig tillbaka från Ropsten vid Stora Mossen. Vägen mot Brommaplan ska vi ta buss 309 till Knalleborg, en station och sen tillbaka till Slussen. Jag hade fel. Det var 303 till Jungfrusund som vi skulle ta. Som går om 3 minuter måste vi också komma ihåg att säga glad bussförarens dag. 303 läge. Ja, vi ser vart det är någonstans. Där tror jag ser. Där borta står den. Vi ska åka med den här en station till Åkeshovsvägen. Och sen hoppa på 127an där. Åt andra hållet tillbaka hit. Sen över till Slussen. Hej, hej. Glad bussförarens dag. Kommit fram till Åkeshovsvägen, men enda problemet vi har nu är att de bygger om här. Inte att bussplatsen är, tror jag ser den där borta.
Jag vet inte om Åkesvålsvägen är avstängd. Men det fanns bara inte. Men när jag tänker efter, skulle varit smartare att bara gå tillbaka till Brommaplan. Men skit i det nu. Jag ska gå till Nockeby torg och ta Nockebybanan. En kvart och sen 30 minuter tunnelbana till Slussen. Ja, vi ses. Så, vi har kommit till Slussen. Vi ska ta buss 474 som går om 2 minuter. Ska vi se. Efter den här ska vi ta oss norrut och åka med 500 bussarna. Nu ser vi tar den här nya entrén. Nu tror jag vi behöver springa. Ja, kameran är lite dålig. Men, oh ja, buss 474 tror jag går. Läge. Nu tar den M eller någonting. Det är ganska långt att springa. Okej, jag ser den där borta. Kan inte bara vara jag som hatar Slussen-terminalen med hela mitt hjärta. Så kanske vi kan... Nej, vi skulle inte ha den där. 474. Vårt mun. Hej. Grattis på bussförarens dag. Så nu har vi kommit på 474. De två människor satt längst fram. Skrattade lite. De här... Applåder till dig som kommer ihåg att det var bussförarens dag. Ska åka till Londonviadukten och vända tillbaka. Sen ta 500 bussar. Så vi är tillbaka. Kunde ta tunnelbanan direkt från Slussen, så det tog inte så lång tid. Nu har vi kommit hit till Bergshamra. Ska vi ta 509 över till Danderyds sjukhus. Så är där, oj. Glad bussförarens dag också. Glad bussförarens dag. Jaha, är det? Ja, det är idag. Hur visste du? Det stod på bussen innan. Jaha, jag visste inte det. De sa att man skulle säga grattis. Ja, ja. Ja, varsågod. Okej. Detta bussen är 4 minuter tidigt, den verkliga busskockan. Föraren var sjukt trevlig och sa... Vi snackade lite om att han inte visste det. Det verkar inte som att det är uppmärksammas tillräckligt mycket. De ska få någon av dem. Få lite extra uppvaktning. Nu ska vi åka till Danderyd. Sen skål där. Sen blir det tunnelbana. Sen pendeltåg hela vägen ner. Till 700. Vi ses. Riktigt trevlig förare. Fick mig troligtvis att hinna med 16.7. Vi skyndar oss här. Ska vi åka med den eller bara någon sexbuss? Ja, det där, nu lät det där kanske lite fel. Ni fattar väl. En 670. Komma in där borta. Det vore ju skönt om jag kunde ta den till universitet. Ska vi se om jag hinner med den. Perfekt. 670 mot Stockholm. Glad bussförarens dag. Okej. Fick vi inte en dubbeldäckare utan en blå sån här MAN buss. Kom ihåg att säga glad bussförarens dag också. Ja, nu ska jag bara vila här lite. Och när vi kommer in till... jag kanske bara åker till universitetet. Och sen tar tunnelbanan hela vägen till Liljeholmen. Vi får se, jag velar lite. Jag kom hit på väg till att åka ner mot Huddinge för att ta 700-800 bussarna. Jag orkar inte alltså. Jaja, ta oss ner. Se första tåget ner mot Tumba eller Södertälje. Okej, nu bara till Tumba. Det var inte så mycket folk alls. Jag vill vara lugnt. Jag vill hoppa på. Så, då har vi kommit fram till Flemingsberg och åker lite längre. För planen nu är buss 742 till Huddinge centrum, springa till Sördala vägen.
bussen 865 hela vägen till hamnen. Ja, förlåt för att kameran är så här dålig. Jag vet inte. Ja, ja. Sorry. Så, då är vi på bussen mot Drevikstrand. Vi ska åka till Huddinge centrum. Sen går vi till, vad heter det, Sörlångvägen. Och jag filmade inte, men det är klart jag sa. Okej, fram i Huddinge centrum. Dags att gå över till Sörlångvägen. Okej, jag var precis så bara köpt en dricka lite snabbt. Lyckades virra runt mig i Huddinge centrum. 2 minuter. 1865. Och nästa går om en timme. Och då är jag inte hemma förrän 10:30 nästan. Så vart ska jag? Jag vet inte. Tror jag upp här. Sen under en tunnel. Jag kan inte missa den. Och jag ser bussen. Åh nej. Okej, den svängde in. Kom igen. Tror vi kan ha den här. Jag sprang fram. Han stängde dörren på min hand. Så jag släpp dörren. Körde han iväg. Fy fan vad surt. Och jag ska inte vara sån, men fy fan vad elakt också. Jag sprang. Jag tände min ficklampa. För att när det är mörkt ut, då ska man tända ficklampan så att någon ser den i backspegeln. Jag springer fram. Nu är sån här smälldörr. Han stänger dörren på foten. Ritar till sig, släpp dörren. Och stänger dörren och kör iväg. Nu går ett tåg till Uppsala. Som är 41 minuter försenat. Om 5 minuter. Får åka med den till Älvsjö. 173an. Nu var det 20 minuter till Norra Sköndal. Och ta någon 800 buss därifrån. Till Gullmarsplan. Ja. Till dig som körde. Buss 865, 1955 från Huddinge centrum. Novina Scania buss 8637. Tack så mycket. Dags att gå tillbaka till stationen. 4 minuter. Kanske borde springa. För att nästa går om 45 minuter. Om jag missar det då kommer jag inte kunna göra den här videon alltså. Jag har precis märkt. Det verkar inte finnas någon sydlig entré in till Huddinge station. Det är inte alls bra. 2 minuter nu. Okej, det står på skylten där borta, invänta tid. Men kanske finns hopp. Men det är helt slut. Står fortfarande in mot kameran. Att den går om okänd tid. Jag litar faktiskt inte på någon skyltning just nu. Google Maps säger att den har lämnat Flemingsberg för 2 minuter. Nej, nu börjar det brista totalt för mig här. Okej, jag har ingen kraft, ingen någonting att ens fortsätta filma. Så vi ses när jag har kommit till Norrkund. Så, då har vi kommit till Norra Sköndal. Vi går en 807 om 3 minuter. Den tänker jag att vi ska ta. Okej, vi kanske behöver springa. Okej, jag vet att många kommer säga. Du åkte inte med 900 bussarna. Ja, men det är ju närtrafiken. Jag räknar inte det som SL.
Rolig fakta också, 865an är den högst numrerade normala SL-bussen. Ja, kanske ni inte visste. Nu är vi i den här ekfyllda tunneln. Ska vi springa och ta buss 807 om en minut. Ja, det har pågått i, tror jag, något 5 timmar nu. 4. Började 4:15, nu är klockan snart 8:45. Ja. Dålig planering av mig. Ja, nu kommer jag ljuga lite. Ja, egentligen så gjorde jag det inte i ordningen som det visades. Jag började med 100 bussarna, sen 300, sen 200, sen 500-600, sen 400. Så jag fuskade lite, men annars skulle jag inte ens vara nära klar nu, tror jag. Kan det vara så att Norra Sköndal är den enda busshållplatsen med 2 såna här skyltar? Jag vet inte. Så inte det. Nu ska vi säga glad busschaufförens dag för sista gången på 807. Okej. Efter 4 timmar nu så är vår sista buss här. Får vi se om det blir något stelt här också. Hej. Glad busschaufförens dag. 1-10 på stelhetsskalan. Jag fick svaret. Ja. Okej, nu är vi på 807. Det här har tagit alldeles för lång tid. Tänkte att det bara skulle bli en liten utmaning som tog en timme eller 2. Allt på grund av den där 865. Tack för att ni tittade. Ha det så bra.